naturen inte var sur, så hade du ritat för det. Ja. Hej allihopa och välkomna till... Till våran adventskalender som handlar om Minecraft och inte några förbaskade hästlopp. Hästlopp! Så, är du klar med dina hästlopp nu så vi kan köra våran adventskalender istället? Ja, bra. Tack. Idag är dag nummer 12. Har du redan öppnat den? Nej, vänta, du öppnar 21, hör du. Fuskis. Du håller på att fuska, din buse. Vi ska öppna lucka nummer 12. Vart tar vi den någonstans? Förlåt. Det är helt fara, hör du. Det var ju nätt om tvåa, det är rätt, men det var åt andra hållet ska det vara. Nummer 12. Ja, där. Får se när du öppnar. Oj, jösses. Ja, det var en riktig öppning. Jag tror att jag vet vad det är. Vad kan det vara då? Jag hjälper att ta bort den här. Alltså, det är jättesvårt. Jag vet inte. Jag tror att det är det. Mm. Ja, jesus vad svårt. Man måste få tag på en sån här jätteliten kant. Vet du, man kunde göra ett fusk här tror jag. Men det går inte ens att fuska. Nu! Få se! Vad är det där? Nej! Få se! Ah, kan man lista ut vad kanske mamma får med hjälp av den här klisterlappsgrejen? Ja. Wow. Så nu fick jag den där. Mhm. Det är en nyckelring, vad är det? Ja, men jag har två nyckelringar. Två nyckelringar, får se. Lägg dem i min hand där, ska vi se att man ser den bra. TNT och Creeper. Och vet du vad som är roligt med de där två? Nej. Båda två kan explodera, eller hur? Boom! Haha, häftigt. Ja, men det var ju bättre än de där post-it-lapparna, eller hur? Det var mycket roligare. Jag trodde att det här skulle bli en post-it-lapp. Mm. Var den här? Mm. Jag trodde också att det skulle vara. Det var ju samma storlek på den faktiskt. Vi får se vad som är imorgon då. Mm. Kolla, den är helt samma storlek. Superhäftigt. Vad är det dags för nu då? Att pappa läser. Yes! Det roligaste jag vet. Visst är det roligaste du vet när jag läser fakta om Minecraft? Mest. Den här är ganska roligt. Vet du att det är någon, det är en som har gjort en mobiltelefon i Minecraft? Mm. Så man kan ringa videosamtal i Minecraft. Jag kommer lägga en länk i den här videon. Så gå in och titta på den, ska ni få se på något tokigt. Han ringer med en telefon från den riktiga världen. Så ringer han in till sin telefon i Minecraft och pratar videosamtal med sin gubbe. Tror du inte? Nej. Mm. Kolla videon för att se. Tack för att ni kollade! Vi ses imorgon, imorgon eller Sia. 13. 13. Var det 13? Ja. Ja. Hej då! Hej då! Hej då! Alltså, du har jättemycket saker. Mm.